Markthaus i öppen hästskomes salm, jag ämne sitt preistingsbön. Gär gutar alli på gittöga gaum, men bärre på älskogstön. Dei härmde äter gauken i kyrkeflocks rad. Nu blör han på björkeblad. Ge bug av enlejk i anligt drag, skrotvärt i hajman fär. Karma han suger en kvasthånna sag och rispar allt hos hemnär. Dei härmde äter gauken i kyrkeflocks rad. På björkeblad.